Alltså det värsta folk kunde säga till mig var att gud vad du är smal nu. Och jag blev ju bara glad. Ja, alltså, det var ju som att hälla bensin på elden så här. Ja. Hej, jag heter Klara. Hej, jag heter Desiree. Och vi ska svara på frågor om att ha varit ätstörd. Om du vet att du är sjuk, varför går det inte att sluta? Det är ju ändå någonting, alltså något form av val du gör. Du väljer ju ändå. Så, ja, men jag skippar den här måltiden eller jag gör det här eller det här eller det här som man vet inte är friskt. Men efter ett tag så blir det ju. Det är som alkoholism. Alltså det är ju ett form av beroende. Men när det är så pass psykiskt liksom inpräntat i huvudet så går det inte riktigt bara att aktivt sluta. Alltså, jag väljer aktivt mina beslut men jag väljer inte att bli sjuk. Nej. Många väljer att säga så här, varför äter du inte bara? Ja, och man bara, gumman. Det är inte bara så det är. Alltså. Hur visste du att du hade en ätstörning? Jag googlade så jävla mycket. Alltså jag gick ner väldigt mycket. Jag har alltid varit typ lite större än alla andra i hela mitt liv. Så jag gick ner ganska mycket i vikt. För att jag började träna. Och jag fick jättemycket kommentarer över hur fin jag äntligen hade blivit. Alltså av min släkt men också. Men det där måste folk sluta med. Jag var 15 bast. Jag fick höra min släkt. Och jag förstår att de sa det på ett... Men som att jag skulle må bättre. Alltså, såhär, vad fin du är nu, Klara. Men det funkar inte så. Vad fin du är nu. Och jag var så här. Okej. Så när jag hade gått ner de där kilorna och var klassad som normalviktig, så vad fan skulle jag göra då? Jag trodde att jag skulle må bättre av att gå ner i vikt. Det gjorde jag inte. Jag mådde ju absolut inte bättre av att gå ner i vikt. Men jag hade fått alla de här kommentarerna av min släkt och kompisar. Och då fuckades för mig. Och då förstod du själv. För det är det när man förstår själv. Och du tänker att det tar ju ett tag. Blir ni triggered när kompisar pratar om deras kroppskomplex? Nej. Du blir inte det? Nej. Inte när man pratar om kroppskomplex. Men hur folk talar om saker och ting. Om kroppen och om mat och om kalorier. Jag tror att folk måste tänka kanske en gång innan de slänger ut sig att så här, fan jag borde banta. Eller fan det här. Eller om jag går och köper typ någonting som jag tyckte var jobbigt att äta förut. Kanske något sött eller vad det kan vara. Och så kommer någon och kommenterar, fan nej men gud. Jag kan inte kunna äta en sån här chokladkaka idag. Eller säg till dem. Vet ni vad? Jag skulle uppskatta om ni typ inte pratar om det här när jag är med. Så jag tar en del. Vems fel är det att du fick din ätstörning? Oj. Mitt fel. Ja. Jag ville ju gå ner lite i vikt och sen så gick det liksom överstyr typ. Så det var ju jag. Jag påverkades mycket utifrån. Av allting som sägs och hur man ska vara. Smalhetsnormen. Alltså liksom. Det här är alltså orimligt. Alltså det är så orimligt. Det är så orimligt. Alltså alla de här normerna hur du ska se ut. Att du ska ha så här liten midja. Så här stora bröst. Så här stora. Fast liksom typ Kim Kardashian får fucking betalt för att se ut sådär. Ja. Det är folk som jobbar för att hon ska se ut sådär. Oj, gud. Hatar man bara sin egna kropp eller hatar man på andras också? Sin egna. Jag har aldrig någonsin brytt mig om någon annans kropp. Sen kunde jag typ hata att någon var så himla snygg och så himla smal och bra. Alltså liksom. du jämför dig ju. Ja. Det är ju det är konstant med andras. Inte bara kroppar med andra i huvudtaget. Men man lägger inte vikt vid det. Du har inte tid med det. För du är så självupptagen. Hur blir ens relation till maten när man blivit frisk? Jag kan säga att jag har fått en sund relation till mat och är så glad över det. Sen så kan det ju självklart att jag kan få så här tankar ibland. Men jag kan äta det jag vill och känner för. Jag tror att för mig var det viktigaste i början att typ om vi väl gick på restaurang, typ ta saker i min ätstörning jag egentligen inte ville ha. För mig nu så tar jag det jag är sugen på. Vad önskar du att människor skulle sluta fråga en person med ätstörning? Varför äter du inte? Ät bara. Ja, ät bara. Alltså det värsta folk kunde säga till mig var att gud vad du är smal nu. Jag blev ju bara glad. Alltså, det var ju som att hälla bensin på elden så här. Sluta bara fråga med mat och kropp. Gud, det här är ju så här Pandoras ask i Verkligen. Får man några följder efter man blivit frisk från en ätstörning? Det är ju både kanske kroppsligt, psykiskt, umgänge. Det är ju, jag bara radar ut. Jag har tappat kompisar. Skolan blev inte klar. Nej. Jag fick sluta på mina aktiviteter. Jag blev trött. Jag har ätstörning sedan 3 år tillbaka men vågar inte söka hjälp. Hur gjorde ni? Jag sökte hjälp ganska tidigt. Men så jag dansade. Så det gick ju inte. Det går inte hand i hand med att vara sjuk och behöva energin att göra det. För jag berättade för en danslärare, en pedagog som bryr sig om mig men som ändå har lite distans till mig. Jag är glad över det nu att jag gjorde det. Sen fick jag mer följare veta senare.
jag blev sjuk i mitten av mina tonår. Alltså jag har missat så mycket roliga tester, så mycket. Alltså jag har missat så mycket. Men alltså det som motiverade mig, det var när jag var inlagd på en klinik. Jag fick LPT på mig. Alltså lagen om tvångsplacering. Och jag kommer ihåg att jag skrev väldigt mycket. För mig var det ett sätt, okej, det är en värld som pågår där ute och jag vill vara en del av den. Hur hade ni önskat att vänner, folk runt om er bemötte er när ni var sjuka? Jag tror att man ska prata först med personen och fråga, hur mår du egentligen? Jag bryr mig om dig, jag ser dig. Och sluta inte fråga det bara för att du inte får svaret direkt. Jag behöver inte säga att jag ser att du har gått ner i vikt eller jag ser att du har gått upp i vikt, utan jag ser att du inte mår så bra och jag bryr mig om dig. Men om en person verkligen inte heller tar hjälp. Prata med dens föräldrar. Det är dens föräldrars ansvar, inte gärna dig. Försök egentligen bara visa att du är, om du vill, att du är där och att du bryr dig om personen. Ja, försök få personen att berätta själv. Typ funkar inte det, så här, nej du har inte ett ansvar, men samtidigt som jag hade inte kunnat bara så här, nej då struntar jag i det, då låter jag det här vara, utan på något sätt kanske få personen att prata med någon då om det. När man är mitt i recovery, alltså tillfrisknad, får man fråga hur det går eller vill man inte prata om det? Du behöver inte fråga typ så här, hur går det med maten? Nej, man väljer ju hur man formulerar sin fråga och det är ganska viktigt. Bara prata om det, för också det kan vara bra, tänker jag, för man fastnar ju så mycket i sina egna tankar. Det värsta jag kunde få höra var vad du ser frisk ut. Alltså det var, för då visste jag så okej, nu har jag gått upp i vikt. Men man kopplar det till någonting liksom annat. Det är allt sånt, vilket jag visste att jag gjorde. Men jag behövde liksom inte höra det. Det bästa jag kunde få höra är att gud vad du är glad, Klara. Glad, energi. Och kanske inte lägga komplimangerna typ kroppsligt eller matligt eller på det sättet, utan mer så här som en själv som person. Mer. Gud vad du har blivit en roligare människa att vara med. Vad fick dig att vilja bli frisk? Livet. Oh my god! Att det finns så mycket annat. Vänner, aktiviteter som båda två, vi som blir sjuka tonåren, som sagt, att man bara missar allting. Alltså fest, skola. Mat. Alltså herregud, det är så gott med mat. Alltså allt, nej men alltså, och det är inte bara det är en liten del, men alltså livet. Punkt. Varför håller man oftast tyst om det? Man kan ju till exempel ringa BRIS och vara anonym. För att du inte vill bli frisk. Alltså så här, det värsta du kan göra med din ätstörning är att öppna upp dig, tycker man ju. Ja, och man vill ju ha, som inte älskar kontrollen, men att kunna ha det här, kontrollera det här lilla i ditt liv, tycker man ju om. Next question, typ bara Blir man någonsin helt frisk från ätstörningen? Alltså jag är frisk i mitt beteende, men det kommer alltid sitta någonting, och det gör det. Jag tycker inte man ska prata dåligt om det heller på ett sätt. Jag tror att man kan bli helt frisk. För att jag följer ganska många på Instagram som ger mig ganska mycket så här fin pepp och energi. Och då är det en som har haft en ätstörning som nu är kock. Och hon var såhär, jag är på riktigt helt frisk. Och jag blir så motiverad. Gud vad härligt att höra. Kan man ha flera ätstörningar eller bara en? Man kan verkligen ha flera. Man kan verkligen. Du kan ha flera benämnda med begrepp, men du kan också ha alltså, en. Det finns ju UNS utan någon specifiering eller vad det heter. Alltså allt, oavsett om du kompenserar eller hoppar över måltider kontinuerligt eller alltså vad som helst som inte är normalt, det är en ätstörning. Sen spelar det ingen roll hur mycket du väger, hur du ser ut, vilket kön du har, vart du bor. Det spelar ingen roll. För att om du har ett stört beteende kring mat så är du ätstörd. Ja, och det är viktigt att verkligen poängtera det. Alltså jag vet att jag pratat med kompisar som varit så här, jag vet inte om jag kanske upplever mig själv ha en ätstörning för jag kanske inte platsar i kategorin anorexi till exempel. Det finns, och det är också problematiskt. Ja, jätteproblematiskt för du kan kanske ha en blandning också av allting. Eller så här. Jag är så trött på människor som tror att man söker anorectic girl och så får man fram någon som står så här och som är. Det är också sjukt, men det finns så mycket mer. Vad var det jobbigaste i tillfrisknandet? Gud vilken bra fråga. Alltså jobbigast för mig var väl att typ se min kropp förändras såklart. För mig i mitt liv har det varit så mycket grejer som jag inte kunnat kontrollera. Som har hänt, och det har alltid varit någonting, om det varit med vänner, med familj.
Och då har jag ändå tyckt att så här, men jag kan då kontrollera vad jag typ äter och hur jag ska träna. Ja, men sen så det försvann. Så tyckte jag att det var superjobbigt att göra det. Samtidigt som det kommer ju också en morgondag när det blir skönt. Ja. När du kan vara och så här, låta livet hända och låta det som sker liksom. Visa mig. You've been lied to. Jag är kortis.